Så vi uppe för trappan. Det är tredje våningen. Men i alla fall, här kommer vi in i lägenheten. Och så är det en liten hall. Kan man säga här. Inga konstigheter. Så har vi ett sovrum. Ganska bra stort. Vardagsrummet. Ett klädförråd. Ett toa som man kan sitta på toa och borsta tänderna samtidigt. Det är ju perfekt. Precis storleken man behöver, eller hur? Men annars är det en ganska schysst lägenhet. Alltså 74 kvadrat. Lite bad och ett litet utrymme här. Och så ska vi se. Så vi inte slår i. En lekplats. Och där borta är den stora lekplatsen. Och så är aspen där borta så att man kan bada och grejer. Det är ju gött för pojken. Men mer att... Alltså jag tycker personligen i min egen investering när jag tänker på liksom var man ska bo någonstans och när räntorna påverkar så mycket. Och det jag menar är att har du mycket pengar i lån så blir 1% väldigt mycket på ett år om man ska öka ränta eller amorteringskravet nu med till exempel. Att om vi har säg 3 miljoner i lån som är nog ganska många människor som har lån som har köpt en villa för 4 miljoner. De kanske har gjort lite avkastningar sedan tidigare men man har 3 miljoner i lån. 1% till 30 000 på ett år. Och jag menar vi snackar, alltså 3 000 i månaden blir det ju inte riktigt för i 12 månader inte 10. Men alltså vi avrundade snabbt liksom så blir det ju 2,7 eller något sånt där till i månaden för varje procent. Jag menar då om du ska komma med räntan upp med 2%. Till exempel, då är det ju alltså över 5 000 i månaden som du ska vara med på att betala. Medan om du sätter dig i en säkrare sits, till exempel en lägenhet, så slipper du oroa dig över den biten. Och utan du kan jobba på andra bitar där du känner att det är viktigare att lägga energin. Sen kan ni se vägstigningen och sånt här. Och det är vad man tror på bostadsbranschen. Jag tror ju personligen inte längre att bostadsbranschen kommer öka speciellt mycket för att så länge det finns olika krav, typ amorteringskravet och att man inte får låna eller tillgången till att låna pengar är dåligt, då kommer inte priserna stiga, det kommer inte bli budkrig, folk håller i pengarna, folk är lite smartare med sina pengar. Och därför tror jag att om man en villa i dagens läge runt 4 miljoner så är inte den lättsåld. Och det kan jag skriva upp, för våran villa låg i 4 miljoner var på 200 kvadrat. Så att ja. Så det här kommer bli den här lilla lägenheten alltså. Ja, det är ibland tar man ett beslut och så känner man att ja, det här vi gör det här bra. Alltså har man bott i 200 kvadrat och ska flytta till 74. Alltså det kommer inte vara lätt, men som sagt, man måste se det positivt och jag menar det kommer säkert bli skitbra. Vi kanske bara bor här ett par år, om man inte trivs så kommer man få flytta till något nytt så att säga. Men jag har bott här i området innan så det är ett kanontrevligt område och pojken kommer älska det. Sen får man se lite här. Det är ett dubbelredgat svärd kan jag säga. Men jag tror att det är er frid på både ta hand om huset, planet. Och att man inte behöver vara så jädra orolig för att vara exakt som händer på räntebranschen. Jag håller på att säga. För jag och banker, vi är inte de bästa vännerna. Inte när det kommer till att förhandla räntor, då är det krig. Ja, och det hoppas jag att ni gör med när ni ska förhandla räntor. Det är bara... Ni är inte elaka mot någon enskild individ. Det bara går på stenhårt. Det bara går på som en bulldozer. Det spelar ingen roll. Säg vad du vill. Säg vad precis hur tråkigt som helst. De skyddar sig bakom deras jävla policy. Nej, men ska vi inte köra det? Ja. Men i alla fall, det här var lägenheten. Och hoppas att ni tyckte det var lika trevligt som jag håller på att säga. Och sen får ni gärna säga vad ni själva tycker. För ni borde ju i och för sig alltså, sälja huset och flytta till lägenhet. Ja, gör så jag. Det finns inga tveksamheter på det. Hej!